Jag känner dagens ros. Why though? Nu när jag var pissa så såg jag ett mjölkglas. Mm-hmm. Och i det mjölkglaset så var en liten fluga som håller på att drunkna. Så jag tänkte, ska jag dränka jäveln eller ska jag rädda den? Men du dränkte den? Jag dränkte den. Nej, jag räddade den faktiskt. Sen blåste jag på den så kunde den flyga iväg. Hur räddade du den då? Med en gaffel. Stack du in den? Gröpte ur den? Ja, så blir det. Varmt välkomna till podd nummer 55. Är det så mycket? 55. Det går framåt nu. Ja. Jag känner att det bara flyger förbi. Ja, men det känns fortfarande som vi är på 20 någonstans. Snart podd 100. Och så här, ska vi vara ärliga. Men på podd 100 kör vi en fyllepodd. 100%. Nej, vi måste göra tidigare. Vi sa ja, 50. Hur kul är det att köra? Ja, men podd 74 kör vi fyllepodd. 69. 69. Där kör vi. 69 kör vi fyllepodd. Ja, det gör vi. Ja, det är... Dash number. Ja. Kolla vi har då. De som kollar på YouTube. En gammal Stay Weird merch. Stay Weird merch. Ja, det. Oh, som jag. Ja, det är coolt. Era, hur mår ni? Mår ni bra? Bra. Praktiskt mår dåligt som vanligt. Nej, det finns inte tåg. Nej, jag tänkte bara. Var ska jag åka tåg? Det finns tåg att du kan åka till Norrköping. Det finns tågräls. Och så kan du försöka må lite bättre. Jag tänkte, det var det jag tänkte säga. Mm. Nej, men det är... Min syster börjar bli större. Syster? Nej, min syster. Din syster? I röven. I röven? Ja. Vi snackade om det för 10 poddar sedan. Ja, det var länge. Du har kvar den syster. Jag väntar ju fortfarande på operationstid av den jävla pissläkaren. Just det. Om du kollar på det här, nu får du fan steppa upp gamet alltså. Du lovar mig i september. Oktober nu, snart november. Vi pratar ju om det. Praktiskt ska ju gå på en riktig operationsterapi. Nej. Hörde du, jag skulle nog behöva terapi efter alla operationer. För det är både örat jag ska operera nu i vinter. Ja. Munnen, det har jag fått tid för. Och den visdomstand som ska ut. Ja, den ska ut. Nu rycker de bara. Ja, just sen det. Är klart. Sen har jag röven då. Röven, örat, munnen. Fan, sen jag vet inte fan om den är bruten, tog fan. Men det... Nu kan du röra på den. Ja, det kan man även fast den är bruten. Ja, men nu är den bättre. Det växer upp som mitt lillfinger. Snett. Snett. Fel. Ja. Ja, men det känns fel bara. Ja. Snart kommer du behöva sitta i rullstol för alla fel du har. Nej. Ja, men tänk så här nu. Du ska operera örat. Ja, för jag är döv. Ja. Och då kanske du hör bättre sen. Ja, det hoppas jag. Ja. Det är det som är meningen. Ja. Eller så blir det bara katastrof. Ja. Det är en på miljonen, sa de. En på tusen, sa de faktiskt. En på tusen att det blir dåligt? Mm. Hur dåligt? Men inte bra. Helt döv. Fel. Ja, men blir ju helt död. Ja, tror jag. Vet du vad de ska göra? Innan borrar jag? Nej, men de ska... Nej, för fan. De ska... Nu hör du nu. Så här, så här, lyssna på det här. Hur fan vad du gjorde? Ja. Ja, men decent. Lite så. Ja. De sa det. Ja. Mm. Det var bra. Men vet du exakt vad du ska göra med det? De ska sätta in någon jävla metallgrej. Titan ska ha örat. Ja. Coolt. Alltså, jag kommer så få... det ekar liksom när du pratar... Det är väl typ något sånt, eller? Nej, jag vet ni inte. Ni dumma huvudet. Ni vet ju hur ni hör. Jag hör inte som ni gör. Vill jag berätta hur nej, jag vet inte. Örgången går? Nej. Ljudvågor går in i örat, slår på trumhinnan lite. Och när trumhinnan vibrerar, då hör man. Men du har ingen trumhinna. Jo, det har jag. Du har det? Det är någon jävla grej är i örat. Ja. Stigbygeln kanske. Mm, ja. Den är sönder. Ja, men den vill inte vibrera. Den som ska vibrera vibrerar inte. Nej, så de ska sätta in titan istället så de ska vibrera då. Ja. Just det, jag kan höra med min öra. Men då när du går in genom flygplans... Precis, det frågar jag. Nej, jag frågar dem. Och de bara, du kommer få ett papper som du får visa om du ska flyga. Som du får ta med dig på när du ska flyga iväg. Ja, jävlar. Ja. Vad cool. De bara klavde naken. Nej, det är mitt öra! Nej. Fram med pungen. Skotta och sära på skinkorna. Du har någonting där. Fan, du har en knö! Du har något i röven! Ja, jag har papper för det med. En buttplugg. Jag har sista i röven. Det är inte knark i röven. Nej. Jag lovar polisen. Ja, men du opererar örat. Mm, ja, jag ska... Du ska? Mm. Får du bandage då, eller? Mm. Får jag. Det får du. En bandana. En bandana. Nej, men jag kommer väl få... I samma veva ska jag ju köra tanden också. Så du får bandage runt öronen. Och sen får du hela mumien. Det kanske är bra till Halloween. Kommer få en jävla mumiekostym. Jag behöver inte betala ett spänn. Fy fan. Alltså, de får ju sjukskriva mig. Jag sitter ju i kundtjänst. Hur fan ska det här gå? Jag kan inte prata, jag kan inte höra på mig. Nej, men fan. Vad var det mer? Visomstand, öra, röven. Och röven, ja. Oh. Vad gör de med röven då? Den ska de spräcka. De ska ju skära upp den.
Oh, fy fan. Ja. Yes. Inte lyssna, inte prata, inte sitta. Nej, just det. Får ligga på mage, armarna bara rakt fram så här. Oh, fan. Bara ligga där. Och sen tån också då, men det kommer du inte göra något. Ja, men den får bara vara. Den kan jag sparka av igen. Det gjorde inte så mycket. Nej. Det blev ganska lugnt, men jag just kan det. Fortfarande inte gå helt. Nej. Jag kan gå, men inte jättelångt. Skönt. Skönt att kunna gå. Vilket jävla slut på året. Vilket jävla slut på det här året också. Men du får en jävligt bra början på nästa år. Du blir en helt ny människa kanske. Det, om inte operationen går fel. Vi ögar ingenting. Nej. Nej. Nu. Ta en trä. Knick. Eller säger man. Peppar. Ja, fan. Vi hoppas verkligen att du blir döv. Eller att du inte, blir döv. Såklart. Helhjärtat går vi in för det här nu. Ja. Och på tal om operationer så har jag kollat på hus då. Va? Just på tal om tapeter. På tal om tapeter. Jag kollade på hus. Var det förra podden jag sa det? Ja. Men det var ju så här, många hus nu. Många två hus har vi kollat på. Tre. Två. Ja, det är två hus. Två. Ja. Två. Det här huset var i Norsholm heter det. Nej, Skärsind. Skärsind ligger i, det är tydligen Norsholms kommun var det. Men Norsholm är väl ingen egen kommun? Är det inte det? Det tillhör ju Linköping. Norrköping kommun tror jag. Nej, det gör det inte. Du! Tror inte att du... Nej, jag kan inte säga att jag vet, men jag vet. Jag hade en klasskompis som bodde i Norsholm och sa att de hade inom Linköping kommun. Så kollade. Ja, Norsholm. För jag går bara på hans ord. Norsholm är en tätort i Norrköpings kommun. Okej, okay, då var det han som hade fel. Det var han som hade fel. Jag sa inte att det kom från mig. Nej. Jag ställer mig upp. Ja. Bugar nu. Bra. Be om ursäkt. Nej, det gör jag inte. Det gör jag inte. Du hade fel. Jag hade inte fel. Jag gav vidare. Be om ursäkt bara en gång. Det gör jag inte. Får behöra. Håll käften. Ett enkelt bara. Du är ful äcklig. Nej, säg bara så här. Förlåt. Nej. Säg om du säger första halvan. Vad fan ska jag säga förlåt för? Jag vill höra dig bara. Förlåt. Bra. Tack. Jävla översittare. Jävla översittarteknik. Oh. Nej, men vi har kollat på ett hus. Ja, oh, kul. Oh. Ja. Ja. Vad var fint då? Ja, och tält. Ett tält. Ja. Lite lyxtält. Nej, men fyra manna tält vart det. Förra gången vi kolla, då var det lite på landet med lite hästar och skit så här. Och det var inte så riktigt. Det var inte så fräscht. Det var inte era hästar då. Nej, det var inte våra hästar. Nej, då var det inte kul. Nej, men det var ju så här, det var typ så en tomt så var det fem hus. Mm. Ja, med hästar. Med hästar. Okej, okay. Så jag kände lite så här, ja men det kommer lite hästskit där. Ja, det. Och hyran där var typ 11,5. Mm. För typ 80 kvadrat. Vad bor du i? 70 kvadrat? 72. Ja, det här huset vi kollar på nu, det var ett tvåvåningshus. Mm-hmm. 104 kvadratmeter tror jag var. Med typ ligger lite ensamt. Och det, ja, men det var så jävla fint alltså. Har ni ett skjul? Ja, vi har ett skjul. Nej. Jo, en gammal snickerboa. Men jävla kul. Nice. Så det där kan vi filma en videos. Ja. När vi bygger snickerboa. Åh, oh, då kan vi göra fågelholksvideon som vi pratat om. Oh, jävlar. Så länge. Mm. Mm. Så det var riktigt trevligt. Men det flyttar ni in då? Nej, men det var ju typ tre till som tittade. Så ja. Han kommer ju få välja. Men hyran var 11,5. Men, han sa, de kallaste månaderna så blir det, med el och sånt blir det typ 13 000. Så det är inte så här, det är 6,5 bar. Ja, det är inte orimligt faktiskt. Det är inte helt orimligt för ett hus. Det är så rimligt. Och då är det en kamin också. Så om du har massa ved så kan du få upp värmen på så sätt. Men just finns det, du får inte, har ni någon, blir det något träd på tomten ni kan hugga ner i nödfall? Nej, det får jag vi tänker, inte tror. Jag tänker, man får inte gå ut hur som helst och hugga ner träd. Nej. Du måste ju prata med markägaren. Speciellt inte med hyreshus kanske. Nej. Nej, men det var ju det jag tänkte. Ja, men man får ju köpa ved någonstans. Mm. Vi har en liten vedboa, man kan ha ved i det också. Ja, men det är det som är kul, att gå ut och hugga lite ved och, och så. Riktig landkille. Riktig man. Du kommer köpa färdigt, du kommer inte hugga ved. Så kommer du köpa en kolgrill också. Ja, ja. Nu jävlar pappa Rasmus på gång. Ja, ja. Det mysigt var att det var en uteplats också. Ah. Ja, vet du. Ja, med terrass. Med terrass. Oj. Ja. Och vet du vad jag tänker om jag fixar det här huset? Mm. En kross ska jag ha. Gick jävla bra videon som vi släppte idag. Nej, ja, just det. Fan. Nej, du kanske ska inte låna krossen, men jag ska lära mig krossa. Jag sa från början i videon, i sätt mig inte på den där. Ni skulle prompt upp med mig på någon jävla krossjävel. Fy fan. Jag säger det, jag klarar inte av sånt. Nej. Det är inte riktigt men det var kul. Det var skitkul. För er som har sett krossvideon så fattar ni vad vi pratar om. Annars får ni gå in och kolla med vad gärna. Ja, det borde konstiga på. Nej, klart. Efteråt kan ni. Ja, nej, klart. Gå in nu. Nej! Det får ni inte. Pausa. Ja. Inte och kolla klart. Så vi får hoppas det blir det huset. Just det. Vi får se lite. Men du måste byta bil då. Ja, jag vet. Vad ska man ha då? En Jeep eller? Nej, Volvo.
Oh, fan, vad coolt med Jeep. Volvo Villa. Och där har jag allt. En jävla Volvo. Ja, en stor SUV kanske, en stor SUV. Ja, Volvo SUV. XC60. Han tänker ju 740 typ. Nej, XC60. Ja, den är fin. Ja, de är jättebra. Och då har jag ju... Nej, XC60 är fel, den är bättre. Okej. Okay. Då har jag den här VVV. Ja, VVV. Vove. Du har både HSB och VVV. Hon som bestämmer. Nej, nej, han som bestämmer. Nej, hon som, det är så gammalt. HSB är väl han som bestämmer? Nej, hon som bestämmer. Ja, men det är jag som han. Farsan kallade min låtsasmamma för det för jätte många år sedan. Ja. HSB. Nu ringer HSB här. Ja, men det, okej. Okay. Ja. Nu ringer hon som bestämmer. Okay. Ja, det är ju så gammalt. Ja, det alltså Woven som bestämmer. Ja, Woven. Woven. Ja. På tal om det, så har vi faktiskt, vi haft, ja, det har jag berättat dig, Fille. Mm-hmm. Första, ja, som ni, om ni inte vet, så har jag skaffat hund. Första veterinärsamtalet i förrgår. Yep. Klockan 3:30 på natten. Vad har hänt nu? Det var fan läskigt, var det. Oh, nej. Hon är så här, hon är 8-9 veckor idag. Klockan är typ 11 på kvällen. Hon hade käkat jättemycket choklad. Nej. jo, jag gav henne en Marabou. Ja, nej, det gjorde du inte. En 200 grammare. Nej, det gjorde jag inte. Nej, hon käkar sitt jävla torrfoder. Men du, när man är ute med hundjäveln, de käkar ju allt. Oh, det ja. Finns ingenting de inte stoppar i munnen. Groder och allt. Allt äter de där jävlarna. Du vet så här, så vi var ute och gick lite grann på gräsmattan. Mm. Och det som, nu efteråt så tror jag att det är det. Hon, på den här jävla gräsmattan så växer svamp. Så här toppisar. Nej. Det var en dynghög av. Nej, men jag vet inte vad det är för svampar. Men det är så vita svampar som växer på gräsmattan. Och hon tuggade sig i sen några stycken. Och jag tänkte, men det är väl inget mer med det. Liksom, hundar äter allting. Så jag kan inte göra så mycket om jag käkar i sig några. Sen kommer vi upp och då är hon lite konstig. Så här. Och sen ställer hon sig och försöker spy. Nej, först det börjar med att hon bajsar ute. Gjorde hon först. Mm. Och sen kommer vi upp. Och då typ tjöt hon lite och gick till mattan och bajsade sönder vår fårmatta. 7000 åt helvete. Så mattan förstör. Så jag tar tag i henne, går ut och bajsar igen. Så nu har jag bajsat 3 gånger. Sen kommer hon upp. Och sen får hon en jävla fnatt som springer runt och bajsar på golvet. Diarré. Så sprutar diarré. Som du gjorde hemma en gång. Ja, exakt. Så nu är det diarré på hela golvet. En matta är förstörd. Ja. Och i bajset så är det typ slem. Så jag blir såhär, fan. Så jag går ut med det en gång till. Då har bajsat 4 gånger nu. Sen går vi ut och då ser jag att de bajsar slem. Så jag bara, fan, du vet, det är inte brunt som bajs ska vara. Nej, nej. Det är slem, det är genomskinligt. Så jag tänkte, fan, okej, okay, skitsamma. Vi gav lite vatten. Och sen gick vi och la oss. Sen vaknade jag av att hon typ rasslar när hon andas. Typ, ja, men det låter som man har någonting i kroppen. Ja, så där lät hon. Och sen rycker. Och sen lyser jag på henne och då ser jag att hon tog fragma. Så det är så vitt skum i hela munnen. Så jag var skiträdd vart jag. Alltså, vi tänkte, nu dör hon liksom. Så jag lyfte upp henne och försökte typ få henne att kräkas lite. Men hon var typ så här, gick inte att få ett liv i henne. Hon var jätteseg. Och då ringde vi veterinären. Och medan vi ringde veterinären så vaknade hon till lite och blev lite bättre. Och Emilys mamma kom vid 3:30 på natten och tog med en spruta som man typ sprutar i mun för typ så här skölja av tarmarna, alltså så här högtryckssprut. Högtryckstvätt i munnen. Och iväg. Så bara rensa vi systemet lite. Ja, bra ibland faktiskt. Just det. Nej, så du bättre närn så sälla sjuka grej. De är bara, ja, du får gå med i en Facebookgrupp för jag sa att hon hade ätit svamp. Ja, men det finns en Facebookgrupp som heter Poison Mushrooms. Ja, men vad fan. Du, så jag gick in där och skickade bild på, det var i USA den här gruppen där. Så fick jag svar om svampen och de sa att den var giftig. Så det var förmodligen svampen då. Ja, det kan det ha varit. Men hon var bättre typ efter en timme. Så nu äter hon lite ris och sådär grejer för att magen ska bli bättre. Ja, lite lätt mat liksom. Men det var fan, ja, det var läskigt alltså. Fy fan. 8 veckors valp som håller på sådär. Ja, det är inte normalt. Nej, det är verkligen så ska det inte vara. Nej, det var något fel. Ja, fy fan. Jag hade inte... Alltså. Jag undrar bara, hur hade jag reagerat där faktiskt? Ja, man blir lite skraj alltså. Och så ska man ringa veterinären. Vet man att veterinärsamtalet bara, det kostar 4 000. Ja, jag var ju lite nojig av det. Ja. Men jag kollar försäkringen. Det ingår.
det ingår. Så varje samtal ingår. Ja, så jag tjänar pengar där. Så du kan ringa nu bara för skojs skull också. Ja, jag bara prata med. Busringa lite. Har någon att prata med ibland. Min sköldpadda håller på att drunkna. Men alltså, ni har hakat upp er på min sköldpadda. Men jag har tänkt på det här med sköldpadda nu faktiskt. Jag har tänkt jättemycket, moget har jag tänkt. Jättemoget. Kommer jag tycka det är kul om några månader? Det är antagligen inte. Nej. Och då står jag där med en begagnad sköldpadda. Ska jag lägga ut en Facebook-annons? Köp min begagnade sköldpadda i Lasse. Han har lite problem med det där. Men han är charmig. Han har bara 3 ben. Han gjorde en frontflip från ett tak. Men det är lugnt. Vi var ju kolla på sköldpadda. Eller vi skulle gå och kolla på sköldpadda igår. Ja, vi var på shoppingrunda igår. Ja. Sluta upp med att ingen köpte någonting. Jag köpte en parfym. Jag köpte en mössa. Ja, så gick vi in i Arkansas och tänkte nu ska vi hitta en sköldpadda till faktiskt. Ja, då hade jag köpt den. Om jag hade hittat en sköldpadda. Ja. Det fanns ju inga sköldpadda. Men de har ju tagit bort alla djur där. Vad tydligen. Fan? Jag har varit jätteledsen. Jag ska visa. Jag ska vill höra eran reaktion på det. Då? Jag har börjat göra någonting nu. Okej. Vad är det här för något då? Jag ska ha tålamod då. Ska jag hitta. Då börjar jag någonting. Ni får säga om det är okej eller inte. Okej. Okej? Releases. Är du beredd då? Mm. Nej, vad fan är det här? Vänta, vad ska vi säga? Vad ska Men det kommer jag inte se snart. Vänta, boys. Så här då. Jag tar bort, är det jul? Jul hörs så. Har du börjat lyssna på julmusik redan? Ja. Nej, lägg av. Ja, men det där är äckligt beteende alltså. Det är inte ens Halloween än. Jag och frugan vaknade upp i fredags. Oh. Hon bara, baby. Fan, vi drar på lite julmusik va? Nej. Sen bara drar vi på och jag bara. Lägg av. Jävlar, vilken feeling alltså. Vi har tagit det här för många gånger. Men alltså, jag känner nu. Det är okej. Rasmus. Det är okej. Rasmus. Det är inte okej någon jävla stans. Vi har sagt november kan vara okej. Vi är inne i november. Det är inte alls det. Lyssna. Nej, ta bort. Stäng av. Jag kommer bli förbannad. Alltså, det är tidig oktober. Nej, men det är inte ens halv okej. December, absolut. Mm. November, nej, vet inte fan. November. Oktober. Alltså. Ja men det är ju bara för att ta i. Ja men det är ju någon jävla lycka inombord som bara måste fram. Och du måste fan behärska det lite. Oh, ja men det är ju som när du är kåt och måste bara runka någonstans. Och du bara gör det öppet. Det är inte okej då. Det är samma sak här. Det är oktober. Det är inte okej. Men det är fan inte okej alltså. Nej, jävla jämförelse. Men det är samma jävla. Du har tvångstankar. Ta med fan var och varannan dag. Och så ska du sätta på julmusik i november. Ja men det är fan inte okej. Oktober då. Ja till och med ännu värre. Vad fan. Jag springer ut med kort. Och du lyssnar på julmusik. Det är fan inte heller okej. Nej det är inte. Det är inte. Nej det är men inte. Men jag tänkte med färgerna här. Orange och rött. Ja, ja. Det är höstfärger. Jag förstår er. Jag förstår gör det. Du verkligen det? Ja, jag gör det. Men du skiter ju i sådana fall. Ja, det gör du. Men det var lite good feeling. Nej, det är oj, inte det. Oj, vad bra jävla feeling. Det är inte det alltså. Jag får ångest när jag tänker på men jul är det alltså. Första december då? Ja. Ja. Absolut. Då? Ja. Absolut. På tal om julmusik så pratade jag med vår musikproducent igår. Om att vi ska göra en till jullåt. Kan och de gick jättebra. Nej, men det är ju för att vi har släppt efter jul. Det dumma åsna. Ja, vad fan. Vi kan inte sjunga ändå. Det är ingen dio. Fast de är skitmysiga. Nej. Wow. Nej, du får inte vara med på låten. Jag kan vara i bakgrunden. Wow. Nej men det är väl mysigt. Vi kan göra lite jullåt igen. Ja, jättekul. Kommentera om ni vill ha en till jullåt. Alltså jag satt och lyssnade på dem i bilen. De är fan banger. De är det. Ja, vet du vad? Jul med corona, den var bra. Ja, den var bra. Jul med corona kanske. Den senaste var tyckte jag var ännu bättre. Vem är det? En dag kvar till jul. Alltså, en dag kvar till jul. Va? När jag slukar korvar. Gör du? Ja, ja, det är 40 korv i halsen. Kanske. Ja. Nej, det var corona. Det var corona ju. Ja, det var corona. Ja. Nej, för Emilys jobb har ju en sån här julspellista som spelas i lokalen. Redan? Nej, det hoppas jag inte. November. Ja. Våra låtar med i den. Nej. Så det kommer spelas när folk, kunderna är där. Fan. Vad fan är det här? Vad fan är det här? Jag är idioti. Men då måste vi ha ett bra tema. De tidigare gångerna har vi haft bra teman. Jag vet, vad skulle du kunna sjunga om då? Fuck
julen bara, kan vi säga. Nej, det ska vara kärleksfullt. Jo, men fuck min hopp, mannen. Knulla min mamma. Nej, god jul. God jul. Men det finns ju en grekans som släppte ju snö, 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 snö. Ja, men det är ju om kokain. Nej, det var ju en jullåt. Snö. Snö. Jag älskar att dra snö. Älskar snö. Det var väl lite så, eller? Jag vet inte. Nej, men vi har ju hittat på något. Ja. Jag behöver idéer. Finns det inget annat sätt vi kan göra än musik då? Om vi tänker i andra banor, bara. Vad vill du göra? Ja, men kan vi bara, jag vet inte. Adventskalender. Nej, men typ så här. Istället för musik kan vi liksom hitta något annat kanske. Nej, men jag tänker en adventskalender med bilder på oss som vi som Kaja nu har släppt. Ja, menar du? Så bilder på oss bara. Ja, ja, men det finns ju så här, man kan ju köpa adventskalender med hundar och sånt liksom. Ja, så, eller choklad. Choklad. Mm. Och så är det alltid en bild på oss tre varje dag. Mm. Det vill man ju verkligen ha. Ja. Mm. Hade ni så här köpt en adventskalender med choklad i? Ja, men jag något år hade jag till och med något extra. Jaha. Morsan gjorde ett, jo, hon gjorde en egen, ja, egen. Din morsa, hon gjorde en sån här sexleksaks så som vi testade dem tillsammans. Nej. Det var du som sa det. Du tänkte det, jag sa det. Du sa det. Nej, fan. Bra. Sorry, morsan. Bra. Nej, men en sån här adventskalender, hon hade gjort egna presenter varje dag. Mm, det är kul. Det var kul faktiskt. Ja. Men den här... Kommer du göra det till din barn? Nej. Din flickvän kanske? Nej. Köper klart. Uh-huh. Men var ni duktiga att öppna en lucka varje dag? Nej, jag slukar hela. Du äter bara din skål. Det är du dum med, för fan. Nej. Första dagen. Du köpte en sån förra året. Ja, och käka bara. Ja, du tycker det är gott. Ja. Det är äcklig choklad. Nej, den är god. Men farsan var till skitar när vi öppnade extra luckor. Så jag gömde min och sa, har ni öppnat en lucka idag? Det var förra året. Nej, det var 10 år sedan kanske. Nej, det är nu också. Nej, men det är överskattat det här med... Julen kan vara mysig, men bara stanna där. Ja. Det räcker så. Jag börjar tycka att det är mysigt. Nej, vet du vad jag... Nej, men Fila... Det är mysig stämning. I Sverige, ja. Ja, det är mysig stämning. Äcklig känsla. Nej, men det är mysig stämning. Vi kan åka till New York eller något. Nej, men vad fan, New York? Ja, men där har ingen snö. London. London har lite snö. Kanske. Nej, det är inte snö längre på julafton. Då kan vi väl åka till Napa eller något och fira jul. Ja, men vad fan. Ja, men jävlar, vilket det ska vara... Nej, men nej. Nej, men bara... Jo, det är mysig. Jul i Sverige är äckligt. Nähä, va? Ja, jag vill utomlands. Jämfört med London. Har du varit i London? Nej, det är därför jag vill åka dit. Men så här då, nu när jag har huset, om jag får huset. Ja. Tänker, då kan vi fira julafton där. Ja, kan vi. Allihopa. Fattar bara tända en brasa. Öppna present, dricka lite glögg. Ja, som man gör varenda jävla år. Ja, men uppskattar inte du? Jag vet inte. Jag vill hitta på lite saker. Jag är kvar i samma jävla bana liksom. Ja, men Fille, det är julafton. Ja, men och... Ja, men jag är med, Fille. Ja, men jag vill göra lite annat. Ja, men typ du, så här... du är trött på traditionen. Ja, men jag vill hitta någon så här... Ja, men typ åka till ett annat land och se hur julen är där liksom. Mm, ja, och så här med grejer. Mm. London är eller typ skid i en stuga liksom. Jättemysigt. Schweiz! Så. Ja, men typ där på julen. Sådana grejer vill jag se. Det, jag håller med om. Typ, min dröm skulle vara typ man hyr en fjällstuga någonstans. Mm. Och sen får man ta dit släkten och vänner. Ja, sen firar man jul ihop så. Ja, vi får vänta lite år. Jag måste spara pengar. Ja, spara i 10 år först. Ja, jag tror inte det räcker. Då. Men nu då, i den här åldern, får man göra en önskelista eller? Nej. Man kan ju göra en lista i alla fall. Och skicka till morsan. Nej! Och farsan. Nej, det får man inte göra. Får Nej. Man inte det? Nej. Eller jag får det. Nej, du är över 20 nu. Ja, det är över 20 så är gränsen, jag tycker va? Det. Jag alltså, man kan ju alltid säga, ja men det hade varit kul att få det här. Ja, det är lite alltså, man säger inte att jag direkt önskar. Det är lite äckligt. Ja, men jag behöver verkligen en ny stekpanna, mamma. Bara så du vet, du är snart... Bara så du vet, det är ju nu... Jag ska önska mig en lägenhet. Kan jag göra? Ja, det kan jag göra. Alltså, jag vill verkligen ha en egen lägenhet. Och så här då. Vad är rimligt pris nu att önska sig för då? Ja, men typ så här, en iPhone är ju lite fittigt att önska sig för. Alltså, det har alltid varit fittigt att önska sig en iPhone. Ja, det är fan sant. Jag ska säga, ju äldre du blir ju mindre pengar slösar de på dig. Ja, så ja, typ strumpor, liksom. Kallingar, strumpor. Ja, faktiskt. Typ det. Standard. Ja. Får ni julklappar? Ja. Av föräldrarna? Ja, men det är typ så standard grej nu. Kalsonger, strumpor, en stekpanna.
Mm. Ja, men det är mer saker man behöver. Ja. Inte saker man vill ha, utan saker man behöver. Mm. Som när jag fyllde år, då önskar jag mig faktiskt någonting som jag behövde. Mm. Strykbräd och en torkställning. Fick du det? Ja. Ja, då det. Det är saker jag behöver, inte saker jag vill ha. Nej, just det. Jag behöver dem. Ja, just det. Man får tänka lite så ibland. Men skulle vi säga att åldern går... Ålder är bara en siffra. Men 16 och över får man inte önska sig någonting. 18 och över kanske. 20? Ja, då är du officiellt vuxen. Okej. Okay. Tycker jag. Så om det är 19 så får du inte skriva önskelista? Tycker jag. Ja. Men jag har aldrig skrivit en jävla önskelista. Har du inte? Det gjorde jag fram till jag var 10 tror jag. Sen bara sa jag vill bara ha det här. Mm. Ja, det är lite äckligt att lämna fram en hel lista. Pappa, jag vill ha allt på den här listan. Jo, men är man 7-8 år så gör man det. Men då gör man det ju. Ja. Och så får man två grejer där. Ja, exakt. Sen resten får man bara få grejer. Jag skriver ju alltid så här, jag skriver en lång lista. Mm. Då skrev jag så här, ja men prioritet är den här och den här. Ja, man skrev bredvid 1, 2 och så vidare. Så här, ja. iPhone var etta. Ja. Jag gjorde det till och med. När jag önskade mig en iPhone för första gången så gjorde jag en film som jag skickade på ett USB till pappa. Där jag hade gjort en iPhone med jultomten. Sen skrev jag såhär, snälla, du vet, ett kärleksbrev till pappa. Jag vill verkligen ha iPhone och jag älskar dig. Fick och, du en iPhone? Nej, fick ingen iPhone. Nej. Vad sa hon när han fick... USB-stickan. Nej, jag vet inte. Han kollade inte ens på det. Han stampade på det. Har ni fått en iPhone någon gång i julklapp? Ja. Nej, inte julklapp. Jag fick när jag fyllde år. iPhone här, tror jag. Vad för iPhone? Den du gjorde på YouTube. Pranket? Ja. Det var enda gången tror jag fick. Nej, eller? Jo, det kanske var. Jag tror det. Det var typ, säg att det var kanske 8 år sedan. Ja. Så gav jag, så smygfilmade vi. Sen en Apple-kartong fick han, så han öppna och bara gråta gjorde han. Öppna, var Nokia. Morsans gamla Nokia. Nej. Jo. Och sen så här, vart att vad bra. Och sen när han hade lagt sig lite, då gav jag iPhone. Men det var när du fyllde år, tror jag. Ja, det var det. Jag har fått en iPhone. Jag vet inte dock om det var julklapp. Ja, det är lite äckligt att få en iPhone i julklapp. Då är man bortskämd. Ja, julklapp känns lite äckligt, ja. Det är fan. Alltså, du spelar väl ingen roll när du får. Jo. Om du inte får något annat än det. Ja, men fan, du är ett ny iPhone 15. Ja. 15 000. Ja, det är nog mer. Mer. Jag, för fan, jag betalar ju min på avbetalning min iPhone 14 Pro Max. Ja. 812 spänn i månaden. Var tvungen att flexa lite. Ja, nej, men den är ju så iPhone jävla 14 dyr. Pro Max. Ja, men den är ju 250 så jävla. Nej, en terra. En terra bara. Ja. Nej, men iPhone har ju alltid varit dyrt. Ja, sorry. Är ni sugna på iPhone 15? Säg någonting som är bättre med den än 14. Nej, jag vet 14. Inte. Jag gillar bara nya grejer. Ja. Jag vet inte. Du vill bara ha den för att ha den. Ja. Finns så, ingen anledning bakom det. Jag alltså... Sen jag skaffade min iPhone 14, då har jag inte velat, alltså jag vill inte byta alls. Nej, jag har hört bara dåliga grejer för 15. 15, ja. De överhettas. Mm. Såg jag någon som kunde vika den som gick sönder. Ja. Som iPhone 6an. Var det 6an som kunde vika? Ja, man kunde ju typ vika den lite grann. Vända den lite. Ja, nej. Fast, ja. Jag förbeställde den ändå. Fast de har gjort det med flit. Kunde man ju så fan på att du beställde den. För nu kan du byta baksidan för halva priset istället. Har de gjort så? Så de har gjort det enklare att gå sönder. Jag tror det. De har tagit bort, men billigare att laga. De har tagit bort metallgrejen som sitter där som gör att den inte kan böjas. Mm-hmm. Så att de har gjort det billigare att byta baksidan. Ja, det är bra. Så nu kostar det typ $200 istället för $500 typ. Något sånt. Det är bra. Ja. Men rimligt. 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 Nej, men allt går upp i pris. Det är ju sen gammalt. Ja. Så är det. Kör ingen då. Just, det måste jag ändå fråga dig. Har du slutat snusa än? Kan jag få en snus? Jag har bara en kvar. Nej, jag köpte ju en, vet du det? Stock, just stock. Igår. Ja. Igår. Ja, just det. Jag köpte en jävla... Får jag inte den? Nej, jag har en kvar. Men ska du ha den under podden nu? Du får ju av mig i bilen. Jag tror jag kan vänta en timme eller? Ja. Nej, en halvtimme. Snälla, kan jag få snusen? Jag köpte ju en snus. Körs det ens en påse? Nej, snälla. Jag måste ha en snus nu för... Jag behöver snus om jag ska kunna fokusera. Du har väl snus nu? Nej. Men det är vi som ska komma, det är vi som ska göra det. Det är vi som ska fokusera om du ska... Jag måste fokusera bara... Så på frågorna. Ja, exakt. Fille, förresten bara off-cam nu. Känner du Stella? Nej. Ta snus. Stella? Nej. Stella? Nej. Känner du Stella? Nej. Ställ mamma på alla fyra. Nej, ställ din mamma på alla fyra. Wow, hurra!
Ja, nu är vi inne i tredje säsongen här nu av, inte säsongen, men tredje avsnittet av Smartare än femteklassare. Ja. Mm. Så nu ska vi se här faktiskt, en gång för alla. Är Rasmus smartare än femteklassare eller är Fille smartare än femteklassare? Jag vet inte. Eller är båda helt jävla inkompetenta? Ja, för vi har ju kört, ni två har kört på varandra. Mm. Det har vi. Ja. Yeah. Och du och jag, nej, jag, du och jag har kört på varandra. Det har vi. Och idag är det final. Ja, idag är det sista avsnittet på den. Idag är det final. Så jag kommer skicka kategorierna här till er nu då. Yes. Gör det. Så får ni köra en stensaxpåse om vem som börjar. Ja. Stensaxpåse då, Fille. Till ett. Va? Till ett. Till ett. Ja. Första. Stensaxpåse. Stensaxpåse. Fy fan. Jag börjar. Ja. Där har ni kategorierna. All right. Okej, intressant. På bondgård. Ska jag läsa upp dem? Mm, det här är både blandat från ett avsnitt från 2012 okay, som jag satt och kollade på YouTube och egna som jag har tagit fram. Får jag läsa upp dem? Kan du göra. Jag kan läsa upp dem i och med att det är jag som är programledare. Det är du som är huvudet. Nu är det jag som ska säga här. Årskurs 1, geografi och djur. Ja. Årskurs 2, geografi och på bondgården. Mm. Så där får vi se lite. Ja, just det. Årskurs 3, matte och Sveriges landskap. Årskurs 4, religion och fysik. Årskurs 5, historia och matte. Mm. Oh, fy fan. Och vem var det som skulle börja? Fille skulle börja. Fille, ja. Vad tycker du? Men jag tänker ju, Fille är inte bra på någonting. Men jag tänker att jag är uppvuxen på landet liksom. Ja, inte bondgård. Så jag tänker... Nej, bondgård är lite för mycket, men... Det låg ju en bondgård nära i alla fall. Jag tar ändå den. På bondgården. På bondgården. Hur många spenar har en ko? Nej, men det handlar om en ko. Hur många magar har en ko? Det gör det inte. Nej, jag tänkte säga så. Nej. Många? Fyra. Varför? Ja, får jag prata nu? Ja, kör. Vad kallar man en ko som ännu inte fött en kalv? Som inte? Som inte har fött. Vad är det för årskurs? Årskurs 2. Oj. Och det här är jag skulle nog säga att det här är årskurs 1. Dräktig. Eller vad? Heter det någonting? Ska jag ställa frågan en gång till. Vad är kon? Dräktig? Nej. Ja, men... jag tar ju ner frågan. Det var inte den som var frågan. Nej. Jag ställer frågan en gång till, Fille, så spett öronen. Vad kallar man en ko som ännu inte fött någon kalv? Ja... Oh. Ah. Tjur. Är det tänk nu, Fille. Massera hjärnan. Nej, jag känner att det här är svårt alltså. En ko som inte har fött ett djur. Har du? Nej, jag har ingen aning. Som inte har fött ett djur, inte fött en kalv. Ja, inte fått barn. Nej, inte fått barn, nej, just det. Den är inte mamma i alla fall. Exakt. Nu får du ställa svara, Fille. Jag vet inte. Kan jag få livlina? Nej, det finns inga livlinor. Nej, jag vet inte. Säg något bara. Ko. Ko. Ko är fel svar. Rätt svar är kviga. Såklart. What the fuck? Ja. Jag har aldrig hört. Det har jag hört. Nej, det har du inte, Rasmus. Jo. Kviga. Jo då. Jo då. Okej, okay, inga poäng hästar, där då. Va? De gick också kvigor. Nej. Hästar är inte min starka sida. Nej. Vad vill du köra på för? Ja, men jag kör på en årskurs 2 geografi. Jag fick fan din snus, ja. Mm. Tack så mycket. Kom på den. Skitlugnt. Årskurs 2 geografi. Årskurs 2 geografi. Ja. Ska vi se, vi ska bara ta bort den där, för den har vi tagit bort. Ska vi se. Årskurs 2 geografi. Yes. Vilket land tillhör Färöarna? Färöarna. Färöarna. Har du hört talas om Färöarna någon gång? Mm. Det har du. Ja. Det är bra det. Mm. Fille har hört talas om Färöarna. Det har jag. Och jag vet. Du vet? Ungefär. Hawaii. Jag har två stycken. USA. Är det ditt slutliga svar? Nej. Det var det ju. Jag tänkte USA. Hawaii. Nej. Nej, okej. Okay. Det var fel. Får jag säga? Ja, du kan få säga. Jag tror det är Island. Nej, nästan. Danmark. Oh, såklart. Så det var inte... Okej. Okay. Det var inte så, nej. Det här... Ja, vi har ju inlett den här tävlingen med väldigt dåliga svar. Så, ja. Fille. Ge mig årskurs 1 geografi då. Årskurs 1 geografi tar vi nu. Ja. Okej. Okay. Då ska vi se. Vilken är Irlands huvudstad? Ja, men vad fan, vadå Irlands? Det kan jag. Ja, det hoppas jag att du kan.
årskurs 1 geografi. Illa, jag har inte koll på sånt. Varför tar jag geografi? Ja, varför tar du geografi när Irland. Du inte har en enda aning? Tänk dig, Fille. Irland. Conor McGregor. Fan. Conor McGregor. Tänk på Conor McGregor. Ja, men jag vet inte huvudstaden fortfarande. Nej. Har du någon aning? Alltså, jag, nej, jag bara sumpar dem här så här. Hur ja. Tänker du? Jag vet inte. Jag måste ju få kunna ta den när han kan. Nej. Irland. Får du inte. Det är inte så spelet funkar. Fan! Nej, jag har fan ingen aning alltså. Jag får skippa den. Får jag säga då? Ja, du kan få säga. Dublin. Det är rätt. Tack. Dublin. Det är rätt. Ja, jag vet inte. Men jag har inget poäng där heller. Fan! Då. Fan vad bra det här går. Det är 0-0. Ja. Och vill du veta vilka frågor vi har kvar, Rasmus? Nej, jag har det. Kör årskurs 1 djur. Årskurs 1 djur. Ja. Nu ska vi se här. Då har vi, vad är världens största landlevande däggdjur? Däggdjur, det är de som föder levande. Är det det? Ja, det är det. Mm, det lyssnade vi på förut. Ja, det lyssnade vi på förut på en annan podd. På en annan podd, ja. Ja. Men vad är världens största landlevande däggdjur? Som lever nu? Mm. Tja, du. Ja, det står mellan elefant... Zebra, zebra. Vad heter de där långhalsarna? Giraff. Men de är ju ganska. Oj. Får man ge dem att de är stora bara för de är långa? Nej. Elefant, vad finns det mer för djur då? T-rexen är död. Den är utdöd för några år. T-rexen lever inte längre. Nej, det är elefant. Du är säker på att T-rexen var däggdjur? Nej, det var det för fan. Kanske inte det var. Bra, Filip. Det var reptil. Tack. Så T-rex är det inte. Ja, jag låser in elefant. Du låser in elefant. Ja, det är fel. Bra jävla svar. Tack. För det är rätt. Tack. Ett vad poäng till Rasmus. Vad fan tänkte du vad säga? Vad tänkte du säga? Jag trodde val. Men du... Land levande. Ja, jag tänkte fire. Lyssna inte på hela frågan. Nej, klart. Det är bra. Det är bra att lyssna på hela frågan ibland. Fille bara, val. Ja! Blåval. Nej, men den är ju på land ibland. Alltså. Ja, ja. Ja, den de strandad. Den är strandad blåval. Är det svårt? Ja, det är det. Ja, det var, för den kan ju leva på land. Inte länge. Fast inget däggdjur. Fast det är inte landlevande då. Jo, det är ju. Det är inga ägg på dem där. Det är sant faktiskt. Ja, det är... Ja, ja. Ett extra poäng till Rasmus. Jag ändrar mitt svar. Nej. Strandad då. Okej, det är 1-0 till Rasmus efter 4 frågor. Ja. Okej. Okay. Vad väljer du då, Fille? Då årskurs 3 frågorna, matte och Sveriges landskap. Då har årskurs 4 och årskurs 5 frågorna kvar. Just det. Allihopa. Ja. ge mig fysiken då. Du kör fysik, årskurs 4. Ja, är det din starka sida? Nej, det har jag inte sagt. Men, jag känner mig inte bekväm med någon av de sista, så att jag vet inte vad jag tar. Den här kommer du ha. Okay. Vilken engelsk vetenskapsman upptäckte och beskrev gravitationen under 1600-talet? Ja, vad fan. Den här ska man ha. Ja. Det här är gravitationen. Ja, det här ska jag veta alltså. Det är helt tomt i hjärnan alltså. Har du den här Rasmus? Ja. Det kanske är bra att jag tog den liksom, så att du inte får poängen. Ja, det är jävligt fittigt det där. Han tar ju de stora pengarna. Ja, men jag kan ju inte heller Rasmus, alltså. Du har ju ett poäng. Ja, då har jag. Ja. Fille har noll. Får jag säga då? Nej. Säg ett namn. Jag vet, alltså jag, fan, jag har inget namn ens. Ja, men vad fan Fille. Han är rullstol. Vad heter han? Han som dog nyss i ALS. Vad heter han? Stephen Hawking. Nej, under 1600-talet. Ja, oh. Han levde länge. Nej, men du, jag Fille. Säg då, Fille. Jag vet inte. Passar du den här också? Ja, jag passar. Jag får säga. Oh. Newton. Oh. Vad heter han hela namn? Isaac. Isaac Newton. Isaac Newton. Ja, det är åt helvete, Fille. Jag vet inte vad det hände. Alltså, vad som hände idag? Men du, vi har väl hört Isaac Newton? Ja, men jag har hört många namn har jag gjort. Ja, det, ge mig årskurs 5 matte. Nu 5 poäng här. Årskurs 5 matte ska vi se. Vad fan? Är du beredd? Ja. Hur räknar man ut arean på en triangel? Åh, jävlar. Och jag vill liksom ha beskrivningen på hur man räknar ut det. Det är med pi, va? Ja, det är cirkel. Jag vet ju det här. Den känns enkel, tror jag. Om jag har rätt på den, sen vet jag inte. Men jag får... Allt är lätt som man kan. Är det inte bas... gånger höjd. Dela på 2. Nej, är det? Det är bra. Snyggt.
Stark, 5 poäng. Det är så fint. Han går upp i brutal ledning med 6 poäng mot 0. Kunde du det, Fille? Ja. Förutom dela på 2. Sen basen gånger 100 gånger 2. Okej, okay, ja, men då har vi 4 frågor kvar. Åh, oh, fy fan. Och du leder med 5-0. 6-0. 6-0 till och med. Ja, till och med. Till och med. Fy fan. Mm. Tack. Ingenting. Ja, ge mig religion då. Det är det. Är du bra på det? Ja, men jag känner att det är... Nej, Fille. Och du tar religionfrågan. Det är en av de svårare. Men vad fan? Ja, det är en av de svårare frågorna, tycker jag. Jag kommer inte få något poäng i den här. Då får du titta in i kameran och säga det du ska sen. Men! Ja, ja. Årskurs 4, religion. Mm. Under vilket århundrade levde heliga Birgitta? Fan, är alla ungar i programmet hade rätt på den här. Mm. Hade de. Ja, men vad fan? Ja, jag hade fel. Ja, hade du? Ja. Okay. Och vilket århundrade, så du behöver inte vara på exakten. Hela Birgitta. Hon har fan hört talas om, alltså. Ja, det har man. Det har man faktiskt. Hon är ju ett gammalt helgon. Mm. Hon är, man kan åka kolla på någon där staty. Vad är det? Vadsten eller något? Va? Är det inte det? Nej, vet jag inte. Är inte en kyrka typ som hon har staty hos eller något? Något det är inte omöjligt faktiskt. Det är så djupt har jag inte googlat. Nej, jag tror jag har varit där med klassen, alltså. Mm. Men vilket århundrade är vi de på? Oh. Alltså, jag vill ju gå långt bak, typ 1200-talet. men då går jag upp till 1300 i sådana fall. Det är ett bra jävla svar. Du har 4 poäng, Fille. Yes! Jävlar, vad jag inte trodde du skulle sätta. Sjuk, det där var sjukt. jag hade sagt 1800-talet. det får du inte. Tyst bara. Ja, men det var bra. Jävlar, den är sjuk. Jag sa 1400-talet. Ja, okej, okay, men då... Jävlar. Snyggt, snyggt. Det var bra. Skönt. Att du går från 1200 till 1300, det... Ja. Ja, jag tror du chockar hela Sveriges befolkning. Ja, jag tror med det, alltså. Fy fan. Ja, bra jävla jobbat, måste jag säga. Ja, tack. Okej, Rasmus, du har matte årskurs 3 eller Sveriges landskap årskurs 3, eller så kan du gå all in och sätta historia årskurs 5. Nej, jag kör årskurs 3 matte. Ta mattefrågan här. Ja, matte gärna nu. Då vill jag veta hur många kanter en pyramid med rektangulär bas har. Ja, men vad så? Nu tappar vi kanter. Då säger jag igen. Ja. Hur många kanter har en pyramid med rektangulär bas? Fyra. Och jag tänkte faktiskt fram den här frågan innan jag googlade på den. Okej, okay. Och du hade rätt, eller? Ja. 4. Nej, men vänta, säg inte. Säg om frågan. Rektangel är för fan en triangel, tänkte jag på. Säg igen. Men det är basen som är rektangel. Men vadå, hur många kanter har en pyramid med rektangulär bas? Hur fan kan en pyramid ha rektangulär bas? Jag försöker att han ska själv använda sitt huvud nu. Nu visar han med händerna hur han tänker. För er som lyssnar. 5. Det är något annat som är 5. Det är fel svar. Men vad fan? Ja, det är 8 kanter. Det är 5 hörn och det är 5 andra grejer. 5 sidor eller 5 sidor, ja. Det är 8. Om du kollar här. Jag kan ta fram en bild så får du förstå. Okej. 1, 2, 3, 4, 5. Jag kommer fortfarande till 5. Då stannar vi 5 gör det. Då ska vi se här. Här har du en kant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jag tänkte hörn. Ja, men det gjorde jag också, för jag hade också fel. Fan! Nästan. Det var du som sa frågan lite konstigt. Nej, det var det inte. Du har uppfattat fel kanske. Ja. Du uppfattade frågan fel. Ja, Fille, du har 2 alternativ här nu. Ja, det är Sveriges landskap eller historia. Oh, fy fan. 6-4. 6-4 till Rasmus. Så du måste typ hämta hem lite poäng här nu, Fille. Nej, men landskapet. Jag tror inte Rasmus har historien. Du tror inte det? Jag tror inte jag heller har landskapet, men... Ja, jag blir väldigt förvånad om du har det. Men du kan ju skrälla iväg som vi har märkt här nu. Vilket landskap har prästkrage som landskapsblomma? Oh. Det här har Rasmus igen.
Nej. Den här har han klämt på i årstider. Det kan vara så att eftersom du sa ett landskap förra podden, så kan det vara så att du har tagit ditt svar och använt det. Mm-hmm. Så mitt svar är Ångermanland. Det var det. Var det rätt? Nej. Nej. Det var det tokfel. Det här landskapet har faktiskt, det är ganska känt faktiskt. Så den här ska man kanske kunna. Skåne. Yes. Jaha. Jag skulle nog aldrig gissat det heller. Nej, inte jag heller. Inte men de sa det i 50-klassen att det var. Ja, just det. Visste inte ens att det var ett landskap. Jag trodde det var en stad bara. Ja. Skåne är en stad. Nej, Rasmus. Ja, det känns som det. Jag ska till Skåne. Skåne. Jag ska... Vart Skåne ska du då? Till någon by. Malmö kanske. Ja, exakt. Där har du en stad i Skåne. Ja, just det. Ja, då har du varit. Snyggt, Rasmus. Men du har redan vunnit. Ja. Men vill du overpower lite och ta den här frågan då? Ja. Årskurs 5 historia. När var vikingatiden? Ja, 1500-talet. Men vi är inne på Skåne. Och vi ska stanna på Skåne. Oh. Men det vill veta är, när blev Skåne svenskt? Oj, oj, oj. Oh. Det där var ju vid kalla kriget innan där. Vid andra världskriget var det redan. Där 1200-talet. Du får tänka lite till. Tänk nu, Rasmus. Ja. Massera hjärnan. Massera. Han har redan vunnit, så ja, han får tänka lite. Okej, tänk lite då. Du får. Fille, vi kan bolla lite idéer. Om Skåne har ju varit Danmark, eller hur? Har Sverige och Danmark krigat? Ja, det har nog hänt. Det måste väl ha hänt. Ja, det har hänt. Men det ganska är nog många innan det, 1000-talet då. Eller hur? Det är vikingatiden. Det är väl vikingarna som snodde? Eller? Jag vet inte. Jag vill inte göra bort vad det heter mer än vad heter Kattegatt. Kattegatt och Skagerrak. Är inte det danskt? Och, ja, men säg 700-talet. 700-talet är lite över det, tror jag. Nej. Eller? Tänk lite till. Ja. Låt oss inte tänka. Det blir jo, bara, nej, jag vill jag vill att... Ja, men ge mig 800-talet då. Rasmus. Vikingatiden. Rasmus. Va? Du måste på något sätt det här, någonstans i järnbalken, ja. Så har du svaret. Ge mig en liten. Ungefär. Du sa någonting om vikingatiden. Han sa vikingatiden. Jag har inte yttrat att nej, någonstans. Nej, jag bara... Och det vikingatiden är ju totalt åt helvete fel. När var vikingatiden? Ja, det är länge sedan. Ja. Ja, det var ju länge sedan. Men kan ni med ledtråd då? Eller hur fan ska jag veta det här? Om man fick lära sig det i skolan. Fick man det? Ja, det fick man. Har Sverige haft Skåne länge? Ja. Ja, men jag kan inte säga hur många tusentalet år. Tusentalet är mitt slutgiltiga svar. Tusentalet. Ja. Ja. Ja, det är ju rätt. Men det är inte rätt svar. 1100. 1658. Ja, det var ju för fan inte länge sedan. Ja. De tog, eller vi tog... Det är 500 år sedan ungefär. Var det under ett krig eller? Mm. Tog vi tillbaka Skåne? Eller tog det vi Skåne? Det har jag inte kommit fram till. Nej. Men vi tog dem. Ja, vi det tog var ett krig. Ja. Fast, ja, det var ett krig. Kunde inte Danmark bara behålla Skåne? Jag tänkte samma sak. Ja, Benga sa ju när vi satt och spelade igår att han skulle bara åka till Köpenhamn lite snabbt. Ja, en timme med tåg. Ja, en timme, en timme och 20 minuter med tåg. Ja. Även Christiania sen. Ja. Som hittat. Ja. Nej, fy fan. Vem vann det här då? Ja, du. Ja, du vann med 6-4. Ja. Snyggt. Så nu har ju du faktiskt vunnit dina två ja. Matcher här då. Då är... Med nöd och näppe. Fille, du kollar in den kameran. Då säger du det du ska säga. Jag är inte smartare än en femteklassare. Bra. Jag får säga då. Jag är smartare än en femteklassare. Men det vet vi inte. Vi ser ju alla vi tre då. Vi är smartare. På ett, vi, två, inte. Vi är smartare än en femteklassare. Förstaklassare, ja. Och med det sagt, ska vi avrunda här eller? Ja, ska vi. Ja. Ska vi. Ska vi hem och runka kapp. Jag ska hem och träna på allmänbildning. Bra, Fille. Bra, eller bli allmänbildad. Bra. Ska jag bli. Man blir, jag märkte att man blir allmänbildad med podden. I podden Vi har kört mycket såna här quizar. Ja, då tänker jag det är onödigt att träna själv. Ja, vi tränar här. Ja, tränar här. Ja. På arbetstid. Så får man göra bort sig lite och så får man ja, lära man sig. Ja, man bjuder exakt. Ja. Ja. Fuck ja. Alla andra. Men vi gör som vi. Alla som har tittat. Exakt. Om ni har tittat. Kan ni även lyssna. Om ni har lyssnat. Så kan ni titta. Exakt. Så får ni ha en riktigt bra jävla vecka nu som kommer. Mm. Har du gött? Skratta. Skratt, fint. Mycket skratt nu. Mycket skratt och lite verkstad. Exakt. Ja. Snart är det jul. God jul. Käften. God jul. Nej, tack för idag. Dra åt helvete.